Okej, välkomna. Det här är sista delen då om teknisk analys från aktiespararnas utbildning från 2007, innan den stora kraschen. Teorierna är allmänt giltiga ändå, för det handlar just om förutsägelser för framtiden utifrån historiska data. Och då har vi gått igenom olika trender och vad en trend är på marknaden. Det här sista avsnittet handlar om att indikationer på en förändring, att man ser en potential till förändring, det beräknar man genom att se trenden i efterskott. Och vi har ju jobbat då med vad teknisk analys är. Vi har tittat på diagram och trendstruktur. Vi har tittat på stöd och motstånd. Alltså när börskursen har ett stöd, när de har kommit till högre nivåer, när de har motstånd och går upp mer utifrån volymer, alltså köp och säljvolymer. Vi har tittat på det här med omslagsformationer, alltså när man kan mäta att kursen kommer att vända om. Och fortsättningsformationen när kursen bara tar en liten paus men kommer ändå fortsätta. Nu kommer vi att prata om sista om indikationer på någonting. För att kunna beräkna olika trender då. Och då tittar man på medelvärden. Och då ska jag zooma in här. Man brukar titta på korta medelvärden, alltså enkla medelvärden. Det brukar vara 20 perioder man räknar ut någonting på. Och det är exempel dagar. Man kan ju titta medellångt, de har 50 perioder och långt 200 perioder. Och då har ni hört talas om det här med riktkurser. Man brukar prata om riktkurser på kort sikt, medellång och lång sikt. Och det är utifrån vad man ser är liksom medelvärdet då och hur man räknar ut det utifrån tidigare data. Och ett enkelt medelvärde, det är bara en beräkning av 20 dagars slutkurser på en aktie och delar det med 20. Då har man ett enkelt medelvärde. Då kan man få en sorts indikation vart den är på väg då, aktien. Om den går uppåt eller neråt. Men viktade medelvärden. Viktade medelvärden, det är när man även tar hänsyn till att det blir starkare i sluttampen, alltså de närmaste slutkurserna har en viss större giltighet än tidigare slutkurser. Och då kan man se med mer tydlighet vart trenden är på väg. För att det kan ju vara så att det har hänt någonting de senaste dagarna som inte hände tidigare. Då får du ju en trendutveckling. Det kan ju vara en stor nyhet som släpps som aktier, alltså för 5-10 dagar sedan. Som då har större betydelse än de andra 40 dagarna. Om du tar på 50 då som medelvärde. Om du räknar på 50. Exponentiellt medelvärde. Exponentiellt medelvärde. Det är när du räknar på en accelerationsförändring. Alltså det är inte bara det att den förändras. Utan du tar större hänsyn hela tiden till den sista kursen. Att den får ett större liksom, medelvärde när du gör din uträkning. Du gör en exponential. Det blir en acceleration. Och genom att titta på de här tre, då kan man ju faktiskt se trender då. Och då räknar du på en sorts medelvärde här. Och ser var trenden går. Och då ser du vart stödnivåerna även finns för börskursen då. Och som var sagt tidigare så är det vid vissa volymer man räknar stödnivåerna på. Volymerna måste vara större vid de tillfällena än vanliga tillfällen för att säga att det är en stödnivå. För du kan endast räkna stöd och motstånd när det är väldigt höga volymer, alltså höga köp- och säljordrar. Och då räknar du, ja, du räknar ut på 50 dagars medelvärde hur det är, här är, med större vikt på senaste slutkursen än de andra. Och då ser du här, de jag talar på, enkelt, lite mer viktat och exponentiellt. Då kan du ju se här genom trenden genom det, ja här är enkla medeltal på alla, förlåt. Här är enkla medeltal, då har du gjort, då ser du ju här på en 200 dagars medeltal så ser det ut så här. För då har du tagit alla slutkurser på 200 dagar och delat med 200. Då kommer du få en trend som ser ut så där, som slutar där då. Men en 20 dagars enkelt medeltal så får du ju kortare trender som du mäter hela tiden då här. För att kunna se utveckling.
Och 50 dagar, det är lite ännu mer då tydlighet. Det ser att det blir tre helt olika resultat här i hur man ser vad det är för typ av indikation. Uppgång eller inte då. Och den här har ju betydelse för att se, okej, okay, är det en uppåtgående trend hela tiden? Oftast brukar man titta på index på ungefär samma sätt där också då. Man tittar på börsindex från Stockholmsbörsen och sådana saker. Så det är ju det viktiga i sammanhanget här. Hur var det så att du gjorde det där? Jo. Du tog dagar, ja. Delat med. Mm. Om du har 200 dagars enkelt medeltal. Ja. Då tar du varje slutkurs då. Ja. På 200 perioder. Ja. Delat i 200. Då har du gjort en enkel. Men borde inte det bara bli ett tal? Du får en linje. Jo, för att då gör du en utveckling här. Ja, du får ju ett tal, men du får ju liksom en trend i hur den går. Du slätar ut trenden, så att säga. Ja. I hur den har utvecklats. Du får ju ett tal, men du slätar ut den och ser hur är förändringen i utvecklingen här. Och på samma sätt om du har 20 dagar, då gör du kortare perioder och ser ungefär trendens utveckling. Stannar du om några frågor? Jag har som sagt långt ifrån kunnig i det här. Ta gärna hjälp faktiskt. När det gäller matematik på denna nivå. Om du har tre olika kurvor. Så pratar vi om enkelt viktat och exponentiellt. Alltså en exponentiellt, då tar du hänsyn till acceleration. Viktat, då tar du och kollar på vilka som betyder mer i sluttampen. Alltså få titta på trenden kurser. Så har du ett enkelt glidande medeltal, då kommer du ha den här röda linjen utifrån de här variationerna. Medan du har ett viktat medeltal kommer att bli där, och ett exponentiellt är mitt emellan där. Och det blir ju tre olika trender egentligen att ta hänsyn till. Och det beror alldeles på vilken av de här man ska använda och titta på en trend. Det beror på vad det är för typ av värdepapper också. Alltså hur det värdepapper reagerar på olika nyheter. Är det ett väldigt volatilt värdepapper som går upp och ner väldigt kraftigt? Ja, men då är det viktigare att ha en exponentiellt medeltal. Men är det ett väldigt stabilt värdepapper som dess långvariga uppgångar och långvariga nedgångar, typ storbolag, då är det viktigare med enkelt glidande medeltal. Och där är mitt emellan så ska det ha viktat då. För som ni har sett då, vi tittar på Precise Biometrics och Fingerprint och sådana bolag. Så kan de gå upp som en sol och ner som en pannkaka. Och sen kan de stå och stampa sig. Och då är det mer värdefullt att titta på kort, alltså vad accelerationen har för betydelse för att boosta gången på kursutveckling. Nu ska vi se vilket diagram jag ska använda här. Det här måste jag medveten säga att det här är jag inte insatt på det sista här. Men det har att göra med olika toppar i kursutvecklingen att göra. Men jag har inte fördjupat mig just de här indikationerna på slutet, så det kan jag inte prata om här. Men, som sagt, summa summarum i det här, det är ju faktiskt att genom att titta på medeltal för trenderna, så kommer du kunna se vad kursutvecklingen är på väg. Med hänsyn tagen till vad det är för typ av värdepapper och vilka nyheter som har betydelse. Några frågor på den här sista nu, alltså på det sista avsnittet om teknisk analys. Nej. Såklart. Är det det? Ja, jag vet inte. Men vi hoppas det. Jag ska gå in mer på djupet vad det här är för någonting. Det sista om MACD. Det har jag ingen koll på faktiskt. Men nu efter den här tekniska analysavsnittet. Då kommer vi gå in på flockbeteenden också. Och dominanta aktörer på marknaden som sätter
alltså, som sätter trenden. Alltså vilka analytiker litar man på inte? Det är ju självuppfyllande profetier om en analytiker säger att det ska vara en viss riktkurs på ett värdepapper. Okay. Säger att det ska vara en riktkurs på ett visst värdepapper. Så kan det ju bli så också. Just för att människor köper mer av det värdepappret då, för att man litar på en viss analytiker. Så det här, jag menar Nobelpristagarna som tittar på det här med teknisk analys då, de har ju lyckats bli mer fördjupade och ännu mer detaljerade i allt det här. Men det är ju människor och människors beteende det handlar om, alltså flockbeteenden. Du kan aldrig säga med säkerhet om hur det går, men du kan se ungefär hur det borde gå. Om de till och med får Nobelpris för det, borde inte de kunna bara göra systemet lika på aktier? Där har du svaret på det jag nyss sa egentligen, eller hur? Ja. Därför att det här är som marknaden övrigt. Det finns ingenting, för det är människors agerande hela tiden som avgör det här. Och tron om framtiden. Men att det har gått igenom och trender och sådana saker, det gör en fingervisning om vart man är på väg då. Och det jag kom på igår som ni kommer att jobba med i framtiden nu på scenario. Det är att ni på våren, vid sidan om era teoriavsnitt på gymnasiearbetet i det här. Ni som har det. Så kommer ni få ett scenario. Ett scenarioprov. Där ni ska med hjälp av teorier under 2 veckors tid analysera historiska data för en viss bransch med olika bolagsstorlekar och säga hur det förmodligen kommer att bli framöver. Genom att titta med teknisk analys och andra teorier. Och det här kommer ni att göra under våren. Det behöver inte bli så att ni får betyg efter hur det faktiskt blev, utan er argumentation om hur det borde ha blivit. Utifrån vad ni har lärt er av olika trender och sånt där. Så det kommer vi att ta på våren. Så, fler frågor? Nej.